Hej och välkommen till IoT-hubs skola. Jag heter Carl Heath och är projektledare och jobbar till vardags på RISE Research Institutes of Sweden. Jag tänkte prata lite kort om projektet IoT-hubs skola och kontexten kring Internet of Things och utbildningssektor. Men vi kan börja lite grann med att prata om begreppet Internet of Things, för det är ett ord och ett begrepp som har funnits under en längre tid, men däremot inte i utbildningssektorn. Och jag tänkte sätta det i just den kontexten. Så Internet of Things, om man börjar där, vad det är för någonting, så kan man beskriva det som ett nätverk av saker, prylar, uppkopplade enheter. Det kan vara allt ifrån fordon till byggnader, objekt. Och det som kännetecknar dem är att de är utrustade med elektronik och uppkopplingsmöjligheter mot nätverk som gör att man kan samla in och utbyta data mellan dem. Och det finns massor av olika teknologier som är inblandade i Internet of Things. Det kan vara saker som har med uppkopplingar att göra, som wifi eller 4G eller LoRaWAN, blåtand och så vidare. Men också många olika typer av sensorer som känner av grejer. Det kan vara något som känner av när trycket förändras, eller en kamera som tittar på någonting, eller en ljudsensor eller liknande. Ofta är det ju då energilösning inblandade, för har man en pryl som ska sända data så behöver den ju naturligtvis energi. Och det kan vara allt från batterier till solceller och alla möjliga saker. Ytterligare en dimension av Internet of Things, det är ju att när man har samlat data i den här sensorn så ska man skicka det någonstans. Och vanligt idag är att man jobbar med molntjänster som samlar och aggregerar den här typen av information och sen bearbetar den och gör den till någonting som är meningsfullt och intressant för användaren. Och de här sensorerna, de kan vara oerhört små och de kan vara stora och se väldigt olika ut beroende på sammanhang. Så Internet of Things, det består ju av de här sensorerna och kontexten kring själva hårdvaran. Det handlar om datan som vi samlar in i de här nätverken, det vi vill använda datan till i form av processer och hur vi människor interagerar med det här på olika sätt. Och det finns många skäl till varför man skulle vilja koppla upp en sak av något slag. Det kan handla om att man vill bättre följa upp en process eller få bättre kontroll, som till exempel lampan i ett rum. Istället för att jag har en fysisk tryckknapp kanske jag vill kunna kontrollera graden av ljus i en app, eller jag kanske vill få information om vilket ljus jag har i rummet och dynamiskt kunna förstå händelser i rummet i relation till ljuset eller vad det kan vara. Så just istället för att ha en statisk på- eller avfunktion för elektronik, att dynamiskt kunna kontrollera och följa upp, det är en viktig aspekt som man ofta drar nytta av Internet of Things för. Det kan också handla om att förbättra och effektivisera resurser. Att om jag till exempel vet om min uppkopplade soptunna är full eller inte, så kan jag välja i en enskild tillfälle att åka ut och tömma den istället för att chansa och åka och kolla varenda tunna och se om alla är tomma. Utan om tunnan själv kan tala om att den är full med hjälp av en sensor, då effektiviserar vi och förbättrar resurser. Vi får ju också bättre förutsättningar för att jobba mellan människa och miljö. I det här fallet med soptunnan så är det ju ganska uppenbart att genom att bättre förstå hur vi interagerar med miljön och när och var vi slänger saker, så skapar vi bättre förutsättningar. Logistik och transporter är ett stort område när det kommer till IoT. Att kunna följa en produkt eller en vara när den reser från en plats till en annan. Eller att kunna förstå ekosystemet kring logistik och transport. Bara i det här exemplet med en soptunna så kan man minska mängden transporter som en konsekvens av att faktiskt känna till vad det är för data som kommer från soptunnorna och hur mycket fulla de är och så vidare. Det blir också möjligt att göra helt nya processer och nya tjänster. När man kan koppla upp saker och ting så uppstår det nya interaktionserbjudanden och det dyker upp tjänster och kontexter och sammanhang som inte hade varit möjliga innan. Och kanske mest vanligt förekommande prylen som är uppkopplad mot internet och som vi har ständigt allestädes närvarande, det är våra mobiltelefoner, som jag tycker är ett ganska fint exempel på hur det dyker upp nya tjänster i ett ekosystem som en konsekvens av att vi har en handburen mätinstrument som vi kan göra saker med på många olika sätt. När det kommer till IoT i offentlig sektor och mot skola, och också generellt för den delen, så finns det ju naturligtvis många olika typer av begränsningar som man står inför när man hanterar den här typen av system och sammanhang. Det kan handla om
teknologin i sig självt som batteritid eller hur mycket data man kan skicka eller vad det kostar och hur säkra de är om de går att använda utomhus och sådär. Men det finns också aspekter som har med säkerhet att göra. Att våra produkter inte ska kunna bli hackade och att de håller en hög säkerhet när det kommer till data och att skicka data och sådär. Juridiska frågor är viktiga när det kommer till IoT. Vad gör vi med datan? Hur förhåller sig Internet of Things till frågor som GDPR och liknande? Och sen har vi ju många etikfrågor. Vad ska vi mäta? När ska vi mäta? Hur påverkar det oss? Vad innebär det för hur vi beter oss att vi skapar nya och andra förutsättningar i vår miljö med hjälp av Internet of Things? Och sen är det också så att som med all teknik så skapar vi social förändring. Och när vi själva beter oss och agerar på andra sätt så påverkar det vår sociala interaktion. Och ofta vill vi ju det. Det är därför vi använder teknologin eller skapar förändring. Men ibland kan den också få oönskade konsekvenser och då behöver vi fundera på det och ta ställning till det. Det finns mängder av exempel på IoT-enheter och vad de används till redan idag. Ett exempel är ju inom hälsaområdet med uppkopplade klockor som kan känna puls och många andra typer av saker idag. Vi har mycket IoT-sensorer när det kommer till sport och idrott för att kunna mäta hur vi rör oss, när vi rör oss, vad det får för effekt och så vidare. Både på prylar och på kroppen. Det finns många konstnärer som använder den här typen av teknologier för att förstärka och visualisera och uttrycka sig på många olika sätt. Och inom industrin så finns det mängder av IoT-enheter som används för att kunna förstå och förbättra processer. IoT-kopplingen mellan Internet of Things och till exempel fordon och autonoma fordon och molntjänster, den är ganska nära. Och på den här bilden ser man ett exempel på en ny Volvo lastvagn som håller på att utforskas och komma på i test här alldeles snart. Och där just förmågan att kunna mäta och förstå och använda sensorer för att begripliggöra sin omvärld är oerhört viktigt. Andra saker som blir möjliga med IoT, det är ju att kunna placera sensorer och helt plötsligt kunna ha nya tjänster. Den här bilden visar ett exempel på hur man med hjälp av lågenergikrävande sensorer kan känna av om en bil är parkerad på en parkeringsplats på gatan och skicka en signal som gör att man själv slipper köra runt och leta utan faktiskt kan åka till den plats direkt som är tom. Det här är en roligt exempel på en IoT-enhet i en råttfälla som kan tala om den har blivit aktiverad eller inte genom att skicka en signal. Och där den kan ha en ganska lång batteritid så det går att placera den i en golvbrunn eller så där. Den kan ligga där under lång tid och sen skicka en signal när den är aktiverad så det går att byta ut den och ladda om den och så vidare. Inom shopping och handel så dyker det upp mängder av IoT-sensorer. Den här bilden är från en Amazon-butik i USA där man skannar när man går in och sen är hela butiken full av sensorer som känner av vad det är man tar för prylar och när man går därifrån så dras det från sitt Amazon-konto helt enkelt. Så det finns mängder av olika typer av sätt och sammanhang på att använda sensorer. I skolans värld så har vi än så länge ett mycket begränsat antal sensorer kopplade till IoT. Men man kan tänka sig många olika sammanhang och projektet IoT Hub Skola handlar mycket om att beskriva och förklara, testa och pröva och förstå på vilket sätt IoT kan användas för att skapa bättre förutsättningar både för administrativa och utbildningsmässiga processer. Det skulle kunna handla om administrativa processer som säkerhet, felanmälan, närvaro och parkering. Det kan handla om pedagogik, hur vi designar eller förstår en miljö, hur vi kan förbättra och förstärka lekplatser eller förutsättningar för idrott, undervisning i form av naturvetenskap, hur man använder IoT i skolan som ett utbildningsmaterial, förbättra skolmåltidsmiljöer, det kan handla om säkerhet och hälsa, men det kan också handla om bättre miljö där man befinner sig med ljud och ljus och andra saker. Och pedagogiska utemiljöer. Det är bara några exempel där vi tror att IoT kan spela en roll. Och än så länge så befinner vi oss i den situationen att vi är i ett första skede och projektets 3 år handlar om att utveckla, pröva och förstå och förbättra de här processerna. I projektet IoT Hub Skola så jobbar vi med en del projektledning. Vi ska utveckla den här själva hubben, alltså där vi prövar och testar och samlar saker som kommer finnas ut på många skolor
runt om i landet hos våra huvudmän som är deltagare med fokus på Kungsbacka. Vi kommer också testa i labb här i våra miljöer på RISE. Och vi kommer testa skarpt ute på skolor. Och en stor del av projektet handlar naturligtvis också om kommunikation. Så det vi planerar just nu, det är bygga testmiljöer, planera miljöer ute i skolor, jobba med rapporter och beskriva förutsättningar kopplade till etik, säkerhet, juridik, hur IoT befinner sig just nu och hur det knyter an till skolan. Och en stor del av arbetet här framöver kommer också handla om behovsanalyser, hur vi jobbar med skolhuvudmän och arbetar långsiktigt med dem. Så det var lite granna om IoT Hub skola och hur vi tänker kring Internet of Things kopplade till det. Tack!